Hej och välkommen till min kanal. Och idag ska jag spela det här spelet igen, Crossy Road. Jag har faktiskt startat en serie om det här. Oj. Och ja, det ska vara väldigt kul, men... Men i alla fall, det var länge sedan jag spelade här pixelspel. Jag har faktiskt gjort det någonting alls på min kanal. Men nu har vi börjat köra igen, så... Ja. Oj, shit. Vad är det här? Crossy Road. Men det är i alla fall ett spel jag har velat spela väldigt, väldigt länge på min kanal. Men jag har inte riktigt haft tid, för jag har varit tvungen att rekordat andra spel så länge. Jag har glömt att installera det. Men i alla fall, nu kör vi i alla fall. Det här är en del 2 av Crossy Road. Är det här någonting att man får testa? Jag vet inte. Nej! Jag skulle inte hoppat så! Hoppade jag där? Åh nej, dum nöt. Okej, men i alla fall. Nej! Jag kommer mellan de två. Jag visste att jag inte kunde göra någonting. Men man kan köra åt sidorna också. Ja. Vad är det där ting? Okej, det verkar gå bra än så länge. Nej! Nej! Ja. Jag vet inte varför jag kommer till den här katten för, men... Nej, varför gör jag? Jag hoppade 2 gånger för. Jag kommer ihåg som min förra video jag gjorde av del 1. Jag tror den hade typ bara... Jag tror jag var typ en minut lång, jag vet inte. Irriterande ljud. Nej, men... Ett väldigt bra spel tycker jag. Nej! Ja. Eller något irriterande. Men i alla fall. Okej, vi kör en gång till och ser. Men vi kör här. Ups, där. Okej. Okay. Hålla nära. Och nu är de här. Jag tror man kan klara den här. Nej! Vad gör jag? Hoppar i baken på den. På bilen. Ah. Okej. Okej, nu har jag kommit så smått. Jag kunde gå åt sidan och tänka på sånt när man spelar. Finns det igen? 100, där. Win a prize, vad är det för? Jag har inte kört den här gubben. Vi testar den då. Okej, den var inte lika bra. Jag tycker jag kommer kyckling mera.
Okej, jag kör den här konstvärlden. Den alltid verkar vara blått och svart. Och grönt verkar den också skifta. Ja. Och jag tar pack chicken. Okej. Helt otroligt, för jag är faktiskt snabbare än... Nej, det kom ju ingen där. Ja. Svår. Nej, jag var så nära. Jag var så nära. Okej. Okay. Åh, fan. Jäkla. Shit, det här var verkligen... Oh, shit.